Rata 2, bana 2, Mikko Raittinen, Kurikan ryhti, ennätys. Suun bästa 49, 61, 49, 61, 3, 3, Kristoffer Envall, IK Farken, 48, 33, 48, 33, i år 48, 88, tänä vuonna 48, 88. Bana 4, rata 4, Matthew Boateng, IF Drott, 49, 65, 49, 65 i år. 5-5 Jukka Raittinen, Kurikan ryhti, tänä vuonna 51-01, 51-02 år, 48-18 ennätys. 6-6 Johan Nordmyr, IF Kraft, 49-16 som rekord. 7-7 Anders Lindahl, IF Länken, rekordet 50-11. Och bana 8 Frank Lindqvist, IF Länken, 51-07, personbästa. Och Joakim Koivu i Slegga, nu kommer ett långt kast. Sextifyra-fyrtiosex av Koivu i sista kastet. Och då har vi A-heatet på herrarnas 400 meter i väg. Miesten A-erä lähti käyntiin. Och här är det en mycket bra start på Kristoffer Envall och Matthew Boateng på banorna 3 och 4. Tällä hetkellä kärjessä rata 4, Matthew Boateng, IF Drott, bra kommer också på bana 3. Kristoffer Envall, det är mellan dessa två kampen och segern står. Envall, Boateng, in på upploppet med Kristoffer Envall i täten. Kärjessä Kristoffer Envall, IK Falken. Det är 100 meter kvar och det blir Kristoffer Envall som tycks ha kopplat ett grepp. Kristoffer Envall, IK Falken, vinner det här 400 meters loppet. Före Matthew Boateng. Envall, etta, voittaja. Toinen, andra, Boateng. Tredje, kolmas, bana 2-2, Mikko Raittinen, Kurikan rytti. Innovisen segertid 48-74, epävirallinen voittoaika 48-74, Kristoffer Envall, IK Falken.